Medies 24 2014. Och där har vi den norska båten 506 Carl Otto Bock, Maren Magda Krogstad, Karen Kristoffersson och Alf Winge. Vi har lådor till det sen. Okej, okay. En applåd till dem. Tvåa har vi våra finska vänner. Finland 836 med Thomas Hacklin, Kim Westman, Janne Ikonen och Mika Malm. Kan vi få fram dem? Okej, en applåd för dem. Etta och internationella svenska mästare i Medies 24 blev en norsk besättning. Med Eivind Rubenstein, Henrik Norberg, Morten Helgesen och Peder Nergård. Nu fram dem. Applåd till dem som ställer upp sig där nere. Vi ska höra lite sen också, men var lite där uppe. Hörrni, då är det så här att på mästarnas mästare så bjuder vi inte in några andra seglare än den bästa svenska besättningen i klassen. Och den båt, svenska båt som bästa svensk och som får representera Sverige, inte Sverige, förlåt, representera medlemsklassen på mästarnas mästare här i Båstad i oktober är Thomas Skolén, Fredrik Pettersson, Erik Andersson, Jonas Pettersson Sand. En applåd även på dem tycker jag. Och så har vi våra medaljörer, guld, silver och brons. Jag tycker vi utringar alla ett fyrfaldigt leve för våra medaljörer. De lever hipp hipp! Hurra! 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 Tack så mycket!